då ska jag på det här avsnittet dels fokusera lite på tarm och tarmbakterier och dels lite sammanfatta vad man kan säga lite mer vardagligt och matnyttigt och sedan lite dra upp lite riktlinjer för hur jag tänker mig en revolution och då framförallt hur vi ska kunna påverka vår omvärld och då de som har makten, som vi har valt att ha makten. Jag har i mitt liv varit kirurg som gjort lever- och bukspottkörteloperationer. Stora, avancerade operationer där det inte alltid går bra. Och jag har alltid varit ytterst frustrerad att inte jag som de flesta andra kunde utfärda en garanti till den som lämnade sig i mina händer att utgången skulle alltid bli den optimala. Och det var då framförallt så att en del fick infektioner. Och när det gäller leveroperationer där man tog bort 2/3 mer av levern så inträffade det ungefär i var tredje patient. Visserligen kunde man se på dem innan att de var feta eller man visste att de hade lite lungsjukdom eller lite diabetes så då var de i en riskgrupp. Men det var inte alltid så. Och länge hade jag varit intresserad kring nutrition och sådant där, men jag hade inte gjort några stora framsteg. Så bad jag en ung medarbetare att gå igenom de sista 81 operationerna. Och då kom han en dag och sa, Stig, jag har både goda och dåliga nyheter. Jag sa, du har alltid velat, och det var rutin i hela världen, att man ska ha dem på en stor antibiotikados i 5 dagar. Jag är ledsen att säga, sa han, att sköterskor och unga läkare glömde bort det i 1/3 av fallerna. Och jag vet, jag har inte så lätt för att bli arg, men jag var väldigt nära att säga, hur kan det gå till på det sättet? Då han sa, lugnare lite, och så sa han, jag vill bara tala om för dig att alla infektioner var hos dem som hade fått antibiotika. Det var inga infektioner hos dem som inte hade fått antibiotika. Fullständigt revolutionerande som ett budskap ovanifrån. Jag visste inte hur jag skulle hantera det. Så började jag fundera kring detta. Det fanns en professor här på Karolinska som heter Bengt Gustafsson som hade skrivit om något som heter mikroborganet, bakterieorganet. Det är faktum att du och jag, om vi lever rätt, ska ha 10 gånger så mycket bakterier i vår tarm som vi har celler i kroppen. Och det gjorde mig då intresserad på detta. Och jag började läsa. Och jag kom då fram till det att västerlänningarna genom sitt sätt att leva förstör sin bakterieflora. De verkligen viktiga, nyttiga bakterierna, de som omvandlar fibrer till nyttigheter, de hade tackat för sig och gett sig av. Och då visade det på en studie på att i USA att bara 25% köttätande amerikaner hade kvar de här. 75% hade förlorat dem. Och 65% av vegetarianska, så kallat vegetarianska amerikaner hade också förlorat dem. Närstående kollegor till mig gjorde en likadan studie på svenskar och fann att det var ganska likartat. De kruciala bakterierna fanns bara i 52, 26 respektive 17% av svenskarna. Jag återanknöt till det här som jag redan har talat om, att immunsystemet, det sitter faktiskt i mag-tarmkanalen. Och i detta spelar bakterierna en avgörande roll. Och sköter vi inte våra bakterier så att de förökar sig och fungerar för oss, de är ett av våra bästa skydd. Det är ju så att vi har 2 stora ytor. Jag menar, huden är ju inte särskilt stor, det är ju ungefär 2 kvadratmeter i bästa fall. Medan däremot lungorna har en yta som en tennisbana och tarmen som en fotbollsplan. Och skyddsytan där är då, har då många faktorer, men bakterierna spelar en ledande roll.
Och då är det så som jag sa att där finns 10-20 gånger så mycket sådana här mikrobiska bakteriella celler i kroppen som det finns vanliga kroppsceller. Där finns cirka 1000 arter som är som en enorm symfoniorkester som samarbetar mellan varandra, gör olika komponenter som sammanfogas på olika sätt. Och det är 40 av dem som finns i större mängder. Och det fascinerande är att vi vet nu att det finns i tarmen ungefär 2 miljoner gener. Vi har alltså 25 000 ungefär i vår kropp. Det kompletteras av 2 miljoner bakteriegener. Vi käkar bakteriegener och de hjälper till att uppbygga vårt eget DNA. Och de sitter då fördelat så att tarmen har 1-2 kilo, huden har 200 gram, slidan, lungorna, munnen, näsan och ögonen har alla bakterier som är där för att skydda dem. Och så har planter. Och äter vi planter färska och alltså inte har hettat upp det, så får vi alltid ett fantastiskt nystillskott. Och de bakterier jag har arbetat med, de har vi varit ute på, tittat efter på planter. För planter har tre sätt att skydda sig som är stora. Bakterier är det ena, det andra är fetter som kan ha fosfolipider, mjukgörande fetter. Och det tredje är då antioxidanter, färgerna i kärlväggen eller i skinnet. Och då fungerar tarmen som vad man kallar för slow release, det vill säga äter vi socker så går det rakt in i blodet och åstadkommer stora blodsvängningar. Men äter vi då grönsaker så tar det ett par, tre timmar innan det är nere i tarmen och sen kommer det då ut det socker som vi behöver. Hjärnan går ju till exempel bara på socker, men det ska komma i små doser. Och där frigörs då en rad ämnen då som jag har förtecknat här som antioxidanter, korta fettsyror, aminosyror, tillväxtfaktorer och så vidare. Och vi vet då att man har gjort experiment till exempel på hundar att om man har en bra bakterieflora och äter mycket fiber så ökar man många både ytan på tarmen och många av de här väldigt viktiga funktionerna. Så jag blev fascinerad av detta och började då forska kring detta. Den här bilden visar då några tarmceller. Det här är cellerna som ligger här och det här lagret då utav bakterier som ligger som en ordentlig skyddsyta och som ska då hålla nere elakartade bakterier. Det får inte finnas mer än en elakartad per miljon nyttiga bakterier. Och sen finns det under ytan, där tarmväggen så är med celler, så finns det så kallade igenkänningsceller. De här som heter M-cellen och den här som heter dendritiska cellen, de testar hela tiden vad som finns i tarmens innehåll och finstämmer immunsystemet efter detta. Och speciellt fascinerad har jag blivit av dendritcellen, för den har en lång arm som den sträcker in mellan cellerna och fångar upp innehåll i tarmen. Sen går den till en närliggande lymfkörtel. Där ligger den i 5 dagar och spionerar på den här bakterien den har tagit. Lyssnar till deras inflammationssignaler och sen styr den ett antal soldater som vi kallar för T-celler. Så en sån här dendritcell spyr ungefär 1200 T-celler i det immunförsvar som blir. Sen seglar T-cellerna ut till lungorna eller var de ska göra sin funktion. Och det här är grunddragen i hur det så kallade medfödda innata immunsystemet fungerar. Här är en annan bild då som beskriver detta. Den här då tar till exempel en sån här Lactobacillus plantarum som är en av dem jag har sysslat med, tar in den här och testar och sen finstämmer de olika signalmolekylerna efter detta. Ett fullständigt unikt och fascinerande system. Och då vet man då också att laktobakterier, de tar bort gifter. De tar även bort det vi kallar det för AG och ALE. Om man använder laktobaciller i 16 timmar i ett kärl med till exempel vete så tar det bort gluten totalt. Och det gör också likadant i tarmen. Inte det som har kommit in i vävnaderna utan det som är på väg in. Så floran har en extremt stor betydelse för vår hälsa. Det var det jag fick lära mig genom mina misstag med operationerna. Och härom året så gav man ut världens första handbok i terapeutisk mikrobiologi. Det vill säga hur man kan använda mikrobiologi för att bota
patienter. Och där skrev jag ett omfattande kapitel som, om det är någon som är intresserad, kan läsa, och jag skickar det gärna. Jag har lagt ner mycket arbete på att försöka kartlägga hur floran beter sig i olika situationer. Och en sak är alldeles klar. Floran avskyr stress. Tarmen utsöndrar en mängd inflammatoriska substanser, och så att stresssubstanser, det är det största plats där noradrenalin och utsöndras i stresssituationer, och det totalt paralyserar immunsystemet och ökar dramatiskt infektionsbenägenheten. Och vi vet därför att frukt och ångest totalt ställer om det i vår flora. Bifidobakterierna trivs inte, och bakteroidetes, de ökar 10 gånger. Och en kollega till mig som heter Roland Andersson, han inducerade svår sjukdom, en så kallad bukspottkörtelinflammation på råttor. Och han kunde visa hur de normala skyddande bakterierna, de var borta inom 6-12 timmar. Det fanns inte en bakterie kvar, och istället så växte de elakartade, mera robusta bakterierna över och tog upp tarmen och började tränga in i vår kropp. Alltså. Och så sker det då vid många sjukdomar. Och den behandling som vi använder med antibiotika och annat påskyndar detta. Vi blir, om vi säger, väljer den behandlingsmetoden, så är vi helt så är överlämnade till det läkemedlet gör. Då är vårt immunförsvar satt ur funktion mer eller mindre. Och delvis så sker det samma när man behandlar med cytostatika och strålbehandling och sådär. Och det har gjort att man har börjat att titta på grupper med, så att säga, sjukdomar som inte har någon förklaring till. Och man har inte gjort så väldigt mycket, men det finns tecken som tyder på att grupper som de som jag har skrivit upp här, alla har en mycket dåligt fungerande tarmflora. En amerikansk forskare skrev för 10 år sedan då att den här utsöndringen i tarmen av noradrenalin, alltså ändrar floran, tar död på de godartade skyddande, men framförallt ökar elakhetsgraden på de elaka bakterierna i tarmen. Och då under den här stressen, så vi kallar de här för potentiellt sjukdomsalstrande bakterierna, de finns där alltid i små mängder, de blir då herrar på täppan och tar över. Och då när hela vår flora i tarmen är i gungning, så sker en massa obehagliga saker. Och det finns förtecknat i den här studien, och det är då att detta också är så att ju äldre vi blir, ju sämre flora har vi. Och antagligen har det inte något med åldrandet att göra, utan med att vi tenderar att äta torftigare och torftigare. Och kommer vi på vårdhem så får vi verkligen torftig mat. Och det ska vi inte skylla på de som driver hemmen, utan det beror ju på vårdtagarnas smak. Att de vill ha sån torftig mat, de känner sig främmande för den fantastiska mat som Stanley bjuder på. Ja. Och därför har man inriktat sig mycket att titta just på äldre människor och deras flora. Och det kommer en stridström av arbeten som visar att den nedsatta floran i tarmen verkligen också bidrar till vårt åldrande. Det hade jag ingen aning om när jag började med min forskning. Den var helt inriktad på den sjuka människan i intensivvården. Och här citeras några arbeten för de som är intresserade. Alltså ger man då laktobaciller till äldre människor, så ökar deras immunförsvar. Det som heter natural killer cell activity, det är de här soldaternas förmåga att kunna döda inkräktare, ökar. Och man kan också se en signifikant minskning utav vinterinfektioner. Normalt det låter fantastiskt, för det inträffar aldrig mig, men man säger att en normal svensk ska ha 5 infektioner om året. Ett barn ska ha 10. Jag har inte en om året. Men man brukar säga att intag av laktobaciller, och jag föredrar den som kommer med färska okokta frukter och grönsaker, de reducerar
förekomsten av infektioner till ungefär hälften. Det här bidrar också D-vitamin och gurkmeja och allt möjligt annat, så det finns många olika. Nu är det så då att idrottare som anstränger sig för mycket, nu är stress är bra så länge man kontrollerar den, då expanderar man. Det är bra att töja gränser. Likadant är ju egentligen att prata om det går mobbing. Jag blev rätt mobbad som barn, men det gjorde mig bara starkare. Men det är bara positivt för den som klarar av det. Men det är negativt för den som inte klarar av det. Och så är det också med idrott. Den som töjer gränserna för mycket, den utarmar sitt immunsystem. Så att många av de här triathlon, när de har gått i mål har de inget immunsystem kvar. Och de får ofta infektioner under de närmaste dagarna. Och därför har man experimenterat mycket med dem och tittat på riktigt vad det är för immundefekter de utvecklar och hur man kan förebygga det, bland annat då med probiotika. Men nu kommer det verkligen viktiga. Det finns ungefär 1000 olika laktobaciller, men det är bara en handfull eller två som har någon stark effekt, som är ordentligt utstuderade. Det finns en enorm humbug ute där, när man tar alla möjliga sorters mjölksyrebakterier, paketerar dem och säljer dem till stora priser. Men det finns ingen forskning bakom som styrker deras effekter. Och till och med om de har samma namn så kan de ha effekt eller inte ha effekt, vilket den här visar. Där man tittar då olika bakterier som alla heter Lactobacillus lactis. Men om man kunde dela in dem och hålla isär dem med immunbiologiska metoder. Och som ni ser, deras förmåga att påverka inflammatoriska signalsubstanser varierade extremt mycket. Så att man ska vara lite grann försiktig. Jag deltog då i ett forskningslag där vi gick ut på fältet. Vi plockade 355 mänskliga bakterier från mänsklig tarm och 180 ungefär av bakterier som var skyddade, i detta fall växande råg. Och så gick vi igenom dem alla och tittade på deras immunstyrkande funktion i en serie tester. Och kom fram till att det var tre som var fullständigt unika i sin effekt. De råkade ha namn som innehöll P, bara plantarum, paracasai och pediokock. Och det valde jag då ut att gå vidare. En japansk studie har senare visat, när man jämförde 100 stycken olika bakterier, att den som tog in guldplatsen hette Lactobacillus paracasai. Det är den starkaste induceraren utav vad man kallar för TO2. Hämning och ja, det är tekniska termer, jag ska inte gå vidare med det. Och inducerande av TO1 svar. Ja. Och då har man gjort studier. Ett gjordes då i Estland där man tittade på 50 olika bakterier och deras förmåga att hålla borta en elakad bakterie som heter Clostridium difficile, som ofta ställer till förtret för oss i sjukvården. Och då visade det sig att de 50 var 27 helt ineffektiva. 18 hade viss effekt, men bara 5 av 50, alltså 10%, hade någon effekt mot alla de här elakartade. Och det var en som då hette Paracasai och en som hette Plantarum, och som ingår då i det som jag har fått förmånen att jobba med. Sen är ju naturligtvis en viktig funktion hos en laktobacill att den ska kunna bryta ner nyttiga fibrer och frisläppa nyttigheterna. Och det gjorde tyska forskare 15 år sedan stora insatser, och de kunde då konstatera att det var bara 16 utav 712 undersökta bakterier som bröt ner en sorts fiber och bara 8 utav 712 som bröt ner en annan. Och återigen så var det de stora pena, Plantarum, Paracasai och Pentosus plus en som hette Brevis. Jag hade förmånen att etablera samarbete med turkiska forskare som hade stora resurser att göra djurexperiment. Vi började då ge den här kompositionen av de här laktobaciller plus fibrer till råttor innan vi opererade, gjorde svåra operationer på dem och instakulerade varbölder i buken och så vidare. Och då vi gav då dels det här före
via munnen, men vi sprutade också in bakterierna under huden och vi gav dem också direkt in i bukhinnan för att studera effekterna. Och det fascinerande var att när vi tittade på lungorna, lungorna är ju det organ som skadas först. Va? Lunginflammation är den vanligaste komplikationen till en kirurgisk operation. Det är nämligen så att de här inflammationscellerna går, sticker till lungorna kvickt och slår mot, de går på de egna vävnaderna och förstör vävnaderna. Om ni då tittar på den här bilden så var det så att så här förstörd såg lungvävnaden ut för de som begriper när man bara hade gett så att säga placebo, alltså sockerpiller är det man kallar det i vanliga fall, men det var det inte. Och sedan om man bara gav fibrerna så var det nästan likadant, men blandade man i laktobaciller så bevarade man i stor del lungvävnad. Liknande studier har vi sett på lever och andra organ. Och det är då fascinerande att den här invandringen av egna sådana här försvarsceller som vi kallar för neutrofiler som ska bekämpa bakterierna men ibland tar lite för stora bett och börjar ta på de egna vävnaderna och den blev väldigt liten med de här preparationerna medan däremot när man inget gjorde så var det en hög halt i vävnaderna av sånt här neutrofil och vi använde olika mätningar på inflammationsgraden med kallar något MPO, ni ser att det är mycket lägre än vid placebo. Vi kallar det något MDA, det är mycket lägre än vid placebo. Och något som heter nitric oxide, också mycket lägre än vid placebo. Det, för många säger detta ingenting. Men så är det. Så ville forskare i Australien och Kina att vi skulle prova detta på människor som hade kronisk leversjukdom. Alltså vi kallar det skrumplever. Och då är det så då att alla som har kroniska sjukdomar, speciellt skrumplever, de har något som vi kallar för hjärndimma, encefalopati. De är inte riktigt klara i skallen. Det gäller också vid diabetes och kronisk njursjukdom och så. Och så vi inriktade oss på den här hjärndimman. Så vi gav de här laktobacillerna i en månad. Och då såg vi det fantastiska som vi för vår del att de här elakartade bakterierna, de försvann, de minskade radikalt. Gifterna, endotoxinerna, minskade. Men också prover som visade på dålig leverfunktion förbättrades. Vi ökade blodproteinen, albumin. Och det som var för oss helt nytt och fascinerande var att hjärndimman försvann helt i 50% av de här patienterna. Vilket väckte internationell uppmärksamhet. Det skrevs att det är att it's even more exciting that altering the gut flora may improve not only hepatic encephalopathy, hjärndimma, men också sjukdomen i sig själv. Man kunde då mäta upp hur bakteriehalten ökade hos varje enskild patient i tarmen. Det gjorde den däremot inte med det vi kallar placebo, sockerpiller. Vi kunde se hur genomblödningen i levern ökade. Snabbare upptaget av det som vi kallar för indocyaningrönt ökade. Det gjorde den inte i kontrollerna. Och vi kunde se hur gulheten, det här som vi heter bilirubin, minskade. Och hur däremot albumin för enskilda patienter steg. Och så. Och då gick då vidare. Mina kontakter förde mig till Berlin. Där man har ett av Europas största levertransplantationscentra. Så vi gav då det här i anslutning till operation i minst 14 dagar. Och då kan man konstatera, och det var för oss helt fascinerande, att de som hade fått bakterier innan, bara en av 33% fick någon infektion överhuvudtaget. Medan det var 17 av 33 hos dem som inte fick det. Va? Och det var ju då resultat som man inte har sett med någon annan behandling. Och när man tittade på bakteriefloran så isolerade man bara hos dem som hade fått en enda elakartad bakterie mot 18 stycken hos dem som inte hade fått det.
Och sen har vi då fortsatt i olika situationer. En studie som inte är publicerad ännu visar att det var bara 7% av patienter med stora bukoperationer som fick infektioner mot de som fick näring i ådrorna, 47%, eller de som bara fick fibrerna utan bakterier. Man kunde också med olika mätningar dokumentera att det var effektivt. Ja, sen har vi då fortsatt att gå vidare. Jag ska inte gå i detalj med detta, jag kommer bara nämna. Så blev det då med akut bukspottkörtel. Återigen, stor skillnad i antalet elakartade bakterier mellan de som fick behandling och de som inte fick det. Och vid patienter som har stora olycksfall så fick man bara bröstinfektion och lunginflammation i 1 av 14, 7%, medan till exempel med andra behandlingar som man ofta använder så var det betydligt högre och så vidare. Och så här gick vi då igenom ett antal sjukdomar. Till och med när man gjorde stora bukspottkörteloperationer för cancer så var skillnaderna dramatiskt stora. Återigen, de som fick det fick bara bakterier, odlingsbara bakterier 6 och mot 27 utan behandlingen. En Birmingham-läkare ville ge det till patienter med tarminflammation, ulcerös kolit, speciellt en delen av tarmen. Och han gav det då faktiskt som lavemang under 3 veckor. Kunde konstatera hur antalet trängningar minskade, antalet episoder av diarré minskade, nattliga diarréer, blod på avföringen och fastheten på avföringen ökade. Ja. Senare studier har visat att det har också effekter vid allergi av olika slag. Och då en dag så ringde företaget som tar fram de här laktobacillerna och sa: vi har en flicka här som har cystisk fibros och hon tappar för varje dag. Hon har svåra diarréer, hon tappar i vikt, hon växer inte till längre. Och de frågade mig om de fick ge det här och jag sa: det får ni gärna göra, men det botar inte cystisk fibros, men det kan möjligtvis hjälpa henne med hennes diarréer. Det mirakulösa inträffade att hon under loppet av 2 månader ökade i vikt 2 kilo. Diarréerna var försvunna, infektionerna var försvunna och hon behövde inte längre antibiotika. Och inför ett föredrag som jag skulle hålla internationellt så tog jag kontakt med henne 2007. Då stod hon fortfarande bakterierna. Hon hade genomgått en levertransplantation mot sin grundsjukdom utan komplikationer. Efter det, hon var älskad att rida häst, så hade hon vunnit 2 guldmedaljer och 1 bronsmedalj på en världstävling i något som heter Western Horse Riding. Fråga mig inte vad det är, men så var det. Nu är det spännande. De sista 2 åren överflödas litteraturen av inte bara det att livsstilen förstör vår flora, utan också att vår flora i stort sett ligger bakom produktionen av de flesta kroniska sjukdomar. Så det är allvarligt då. Då ungefär är det så att den mat man äter här påverkar balansen i vår flora. Och den i sin tur påverkar vår hälsa, bland annat det som heter då ämnesomsättningen, och bland annat då så har vår flora bestämmande rätt över om vi blir feta. Det har gjort att vi börjar att omvärdera det. Alltså, kalorier betyder mycket, men det är inte allt, utan det är hur bakterierna påverkar inflammationen och inflammationen påverkar strömmarna utav energi. Har man hög inflammation så blockeras något som heter mitokondrier, maskinerna i våra muskelceller som förbrukar socker, och istället så dirigeras det mot fettcellerna som är hungrigare än någonsin att ta upp det. Och parallellt med det då så har man då insett att när man verkligen har en dålig tarmflora så ökar en grupp som kallas för gram-negativa, som är då inflammationsframkallande och som framställer det här som vi kallar för endotoxin, alltså bakteriegift. Och så minskar de gram-positiva. Och så ger det då
en inström av detta som vi kallar bakteriegifter, och det påverkar då olika cellsystem i kroppen till att det fungerar på annat sätt, om vi ska uttrycka det enkelt. Och det är, nu börjar man då allt mer och mer att försöka titta på vilka mat som utmanar och förstör de grampositiva och leder till överväxt utav de gramnegativa, gramminus, som är de som då leder till inflammation. Och då har man bland annat i tidningen Nature igen, denna mycket kända tidning, beskrivit hur man tog 12 stycken feta, jag tror det var kvinnor, och man gav dem en fettbegränsad och kolhydratbegränsad måltid. Och före det så hade de för lite av det bakterieslaget och för mycket av det. Vi går inte in på vad det är. Och så fick de då äta den här nya dieten. Och då normaliserades bakteriefloran igen. Men det spännande med det är att bakteriefloran inte bara normaliserades, utan de gick ner i vikt också. Så summan av detta är nu att vi är, det här med vad vi stoppar i oss påverkar indirekt via våra bakterier en rad utav aktiviteter. Och det här har verkligen vänt upp och ner på våra begrepp. Det är forskargrupp i Bryssel som, höll jag på att säga, varannan månad kommer med allt färskare och intressantare rapporter. Och gemensamt för alla detta är att genom att vi tappar, vi äter för mycket fett eller för lite magnesium, vad som helst som bakterierna behöver, så tappar vi de nyttiga. Då ökar genomsläpplighet i väggen, så sånt som inte ska komma in i kroppen från denna fotbollsplan stora yta, det går in, och däribland sådana bakteriegifter som vi kallar då för LPS. Det ökar då halten av bakteriegifter i kroppen, det ökar inflammationen och det ökar då det som vi kallar för metabolisk sjukdom, mamman till alla våra sjukdomar. Metabolic syndrom talar man ofta om. Ja. Och det är fortfarande naturligtvis en hypotes. Va? Och det här är då spännande, därför att vi har vetat mycket om att när det går illa efter man är olycksfall, då får man något som heter septisk chock. Och då har man alltid det. Då läcker, då håller inte tarmväggen tät, utan den läcker som ett såll. En enorm mängd utav såna här bakteriegifter strömmar in. Men det som är spännande är nu det att man har iakttagit kroniskt sjuka. De har 10-50 gånger mera sådana bakteriegifter konstant i kroppen än man har i den akuta situationen efter ett olycksfall. Ja, nu hoppar jag. Man har också då tittat på gravida. Det är oerhört viktigt att de har låg inflammationsgrad. Och man har tittat på hur de mödrar som ökar mycket i vikt under graviditeten, hur deras bakterieflora ändrar sig. Och då har man kunnat konstatera att de som inte kan hålla sin vikt under kontroll, de får en för hög koncentration av elakartade bakterier. De får en hög inflammation, vilket alldeles säkert påverkar den gravida själv. Men också kan man anta, inte så mycket vet vi, själva präglandet av barnets immunsystem. För barnet har en öppen kommunikation med sin mamma och med hennes immunsystem. Man har också viktat uppmärksamheten mot magnesium. Ni kommer ihåg, ni fick en tabell i förra timman på mat som gav magnesium. Man vet att brist på magnesium, det är kopplat till systemisk inflammation och det som vi kallar för metabola sjukdomar som diabetes, metabolsyndrom, högt blodtryck och så vidare. Och om man magnesium krävs mycket av de grampositiva bakterierna, så får man inte magnesium med, så tackar de för sig och försvinner eller minskar, och de gramnegativa, de som gör gifterna, tar till. Va? Och då vet man det, att nyttiga bakterier alltså försvinner när man har en magnesiebrist. Det har publicerat också alldeles nyligen. Om det ökar då den allmänna inflammationen i kroppen, och det ökar också tarmpermeabiliteten, genomsläppligheten. Jag tror vi ska gå
lämna detta. Så det är då avslutet på mitt sista. Och då vill jag fästa till detta några funderingar. En av de klokaste författare man kan läsa heter Mark Twain. Den har ni alla läst. Han säger profetiskt att hälsa är mer än frånvaro utav sjukdom. Det är hälsa och välmående är något mycket större. Och det är ju egentligen hur vi kommunicerar med vår omvärld. Och hur vi vet. Och jag vill då säga det att det är andlig harmoni. Det är fysisk aktivitet. Och det är nutrition som är de tre stora hörn och oskiljaktiga hörnpelarna. I de här svåra tiderna vi har gått igenom så har vi fått lära oss att det där med wealth är inte så betydelsefullt. Och ska man välja något att investera i så tror jag att det ska vara i hälsa. Och att här bedrar snålheten visheten. Sverige hör till de nationer som lägger ner minst på sin hälsa, på maten. De köper hellre en splice ny Volvo eller BMW och sparar på maten. Stora organisationer med intresse i att motverka sjukdom som till exempel World Cancer Research Fund har funnit att den livsstilen är väldigt farlig. Och de har nu gått ut med stora annonser, finns i brittiska tidningar. Food for thoughts, alltså minska din cancerrisk med 30-40%, säger de. Och så talar de om vad vi ska göra. Och det är ungefär det jag har pratat om för er idag. Förmågan att leva länge beror på hur man håller sitt immunsystem i trim. Och då vet man att de som når 100 år, de är alldeles speciella. De äter mindre än vanligt. Rör sig mer än vanligt. De har ofta haft en egen trädgård. Och det finns massor med saker som karaktäriserar det. Men tar man om det i biologiska termer så har de redan i 80-årsåldern lägre socker i blodet. Lägre insulin och så vidare. De har lägre fett i blodet. Och det är liksom bakgrunden till att man lever till över 100 år. Och då var det några forskare förra året som tyckte det var intressant. Så de tog 31 medelålders personer och lät dem 3 månader ha en diet med bara alltså växtfetter, nötter, avokado och oliver och då omegafetter, olivolja, linfrö och leverolja, torskleverolja. De fick bara en minskad mängd protein precis som våra förfäder och så fick de äta huvudsakligen icke stärkelseinnehållande växter, alltså sallad, andra gröna blad, broccoli, kål, gurka, svamp, lök, peppar, groddar, sparris och seaweeds, alltså växter från havet. Och det fascinerande var alltså att under 3 månader så minskade deras kroppsvikt med 8%. 8%. Deras insulin med 40%, deras fasta glukos med 7%, och triglycerin med 28% och den här markören av tyreoideafunktionen med 10,8% och så vidare. Så det här är väldigt kraftfullt kan man säga. Och det där har jag redan varit inne på. Nu är för mig som läkare det stora dilemmat. De sjukaste patienterna, de som är i intensivvård. De gamla patienterna, de är ofta både under mental och fysisk stress. De kan inte äta. Och så får de den allra sämsta maten som jorden kan tänka. Och här skulle ju man då vilja skapa ett program som jag vill kalla för Ease Inflammation. Eliminate, att ta bort allt som är förinflammation, inklusive det mesta av läkemedel. Lägg till fysisk aktivitet och stresskontroll. Tillför det vi får dåligt av. Vi äter för lite fet fisk och för lite av linfrö och sånt. Omega 3 och B- och D-vitaminer, kanske zink och så gurkmeja. Och så ät mera grönsaker än frukt.
om du har tänder så tuggar du istället för ett juicer. Redan 400 år före Kristus så sa den kloke mannen Hippokrates, läkekonstens fader, låt din föda bli din medicin och din föda och din medicin ska vara din föda. Och det påståendet står fortfarande även om vi tycks ha glömt det. Och jag vill återigen påminna om det jag sagt, när man på amerikaner omändrar kosten så ser man dramatiska effekter, inte lika mycket på oss, på sydeuropeer. Ja, det var den jag tog. Ja. Så här är våra rekommendationer. Ät så mycket som möjligt färskt och okokt. Undvik att utsätta maten för över 100 grader. Omkoka alltid när det är möjligt. Strunta i mikrovågen. 97% av antioxidanterna i grönsaker försvinner om du mikrovågar den. Och bered kött och sådant i ugn som helst inte går över 80 grader. Undvik sockrad och fetad mat. Ät så mycket färskt som möjligt. Ja, vi själva äter enbart färsk frukt och fram till klockan 13. Ät mycket fisk. Drick te, gärna grönt, men också andra intressanta. Undvik alla de här moderna teerna som har kemikalier i sig med citronsmak och alla möjliga kemikalier i det. Fokusera på olivte, järbate, grönt te också, och blanda dem där för de har olika ingredienser. Ta gärna fiskolja eller linfroljesupplement. Välj rödvin om du ska dricka alkohol. Begränsa din stress och glöm inte motion. Och undvik hormonrik föda. Allt där det står cured på. Även om det är från växtriket. Allt som är hettat upp. Allt som är kolorikondenserat. Speciellt det som innehåller fruktos. Som i alla läskedrycker och så. Allt som det står gjort av koncentrat. Det är ju de flesta juicer man köper idag. Har ju först torkats in. Så att man kan transportera dem sådär smått. Och så har man satt till vatten igen. Allt som det står dehydrogenated eller partly dehydrogenated i det, transfetter i det. Och så är det absolut också GMO. Och vill du veta mer om GMO så är det en sajt du kan gå in och titta på. Sen kommer då frågan om organic eller inte. Och då har det nyligen kommit en lista på nätet som pekar ut de livsmedel som har fått mest utav pesticider. Och det är de här. Här ska man nog gå för organik. De här har fått mindre pesticider. Om man har liten plånbok så kan man sannolikt lika gärna köpa dem. Men det varierar. Och så gå in för det här med då superantioxidanterna. Titta på det och välj sådant. Det finns inget, det är inte giftigt. Man kan aldrig få för mycket. Och då kan man säga att man ska äta åtminstone en medlem av alliumfamiljen, lökfamiljen varje dag, färsk. Man ska äta en av kolfamiljen varje dag. Man ska äta nötter och fröer, allt vad man orkar. När mina barnbarn kommer så är det fågelmat som gäller som godis. Det vill säga nötter och fröer och lite russin och sådär. Jaha, jag kan säga det att när jag fyllde 75 år så ville familjen åka skidor med mig. Och då sa jag, det går jag med på om jag får alla afterski hos mig. Och det var en stor familj, 17 stycken. Nej, flera. Men i alla fall, Marianne och jag gjorde 20 kilo fågelmat och tog dit. Varje kväll satte vi fram en skål med 3 kilo. Och de små fingrarna var där hela tiden och pillade. Och skålarna var alltid tomma när kvällen var över. Va? Mm. Groddar varje dag. Grönt te. Kineserna dricker mycket grönt. Jag har sällan bröst- och prostatacancer. Färska kryddor. Här är A-laget. Rosmarin, salvia, oregano och timjan. Färska. Växa i din trädgård. Och så de 10 hälsogivande kryddorna. Varav då ingefära är en. Ingefära. Oregano. Oregano, 42 gånger starkare antioxidativ effekt
än äpple, 30 gånger mer än potatis, 12 gånger mer än apelsin, 4 gånger mer än blåbär, rosmarin, kanel. Studier på medicinkliniken i Lund visar att blodsockersvängningarna blir mycket mindre hos de som tar en tesked eller mer kanel varje dag. Salvia, chilipeppar, underbart. Motverkar ledvärk, huvudvärk, magkatarr och så vidare. Motverkar också diabetes i råttexperiment. Persilja och så gurkmeja. Och var försiktig med bröd. Bovete är undervärderad. Det är inte egentligen ett säd. Det är närmast en nöt. Den har dess aminosyreprofil är den som mest liknar den mänskliga muskeln. Om du ska använda olja, och det tycker jag du ska, så är ju olivoljan i särklass. Men riktigt odlad och kallpressad rapsolja är också bra. Men ingen av dem tåls att värmas upp. Vill du steka, vilket jag tycker du ska göra, så är kokosnötolja det bästa. Den ser ut som smör, men i kompositionen av fettet, men är inte smör. Och undvik solrosolja och majsolja som är rika på proinflammatoriska omega-6-fetter. Och här är lite mer om det, det kan vi ta sen. Hoppar vi också. Och så ha inga fördomar om potatis. Den är en stor källa utav glutation som jag redan har sagt. Du behöver inte äta så mycket, det är bättre att blanda. Ta en broccolikvist och en potatis. Försök att äta potatisen rå, riv den i salladen och så istället för att koka den. Och kokar den så ät den i alla fall krispig. Och sen är det intressant att om du låter en potatis kallna så försvinner sockret, utan då blir den fibrer igen. Va? Den rekristalliserar heter det. Och det är bra för man sparar arbete. Man kan koka potatis för 5 dagar. Så njuter man av varm potatis med sill en dag. Och sen äter man kall potatis i 4 följande dagar. Ja. Och sen så det finns många som tror att de avstår från potatis som är lösning till allt. Men så är det inte. Ja. Vi blir ju äldre. Men många av oss blir sjukare. På vägen. För 20 år sedan så ansåg man vansinnig om man trodde att man kunde skjuta på åldrandet. Men idag, som den här professor Michael Rose från University of California säger, det är idag stora möjligheter att det faktiskt är möjligt. Och en mycket välkänd professor i immunologi och genetik på Cambridge. Han älskar att sticka ut hakan. Han tror att de människorna som kan leva mer än 200 år är redan födda. Men de är under 40 år, säger han. Men det förutsätter ju då att de tillgodogör sig den här kunskapen. Om det är viktigt, det tvivlar jag på. Om det är önskvärt kan man verkligen diskutera. Men vi har nått där kanske där man kan hoppas på att få leva med flaggan i topp ganska länge. Och sen förhoppningsvis kunna lämna ganska snabbt under enkla smärtfria former. Den kloke Hippokrates, han sa det. Att det är du själv som har ansvar för din hälsa och dina anhöriga. Det mesta av din hälsa ligger utanför dig själv och du har ansvar för din hälsa, du själv. Idag så har unga läkare, jag känner många, börjat säga till patienterna: jag kan bara göra 25% för dig, 75% måste du göra själv. Du själv bestämmer om du vill vara sjuk eller frisk. Jag har nu en son som till exempel är läkare som tillämpar det. De säger dock tyvärr är erfarenheten att när de träffas nästa gång så har läkaren gjort sina 25%, men patienten har inte brytt sig om sina 75%. För det finns en övertro att det finns någon gång eller kommer skapas någon gång någon pilla som kan ta hand om allt detta. Så är det inte.
En professor vid Oxfords universitet, inte läkare utan i litteratur, fick diagnosen benmärgscancer. Han tillråddes benmärgstransplantation. Han tyckte budskapet från läkarna var lite svårförstått och han begärde så kallad second opinion. Och ju mer second opinion han fick, han åkte runt världen för att fråga, ju mer konfus blev han. Och han tog det i sin egen hand. Han var tillsagd att han skulle kunna leva högst 6 månader. När han hade levt 8 år efter och cancern var borta så skrev han boken där, A Living Proof, American Mutiny. Och den har naturligtvis irriterat den medicinska professionen kolossalt. Vad han gjorde, ja, jag har läst boken, det är mycket som jag inte förstår. Men det är ju resultatet som räknas. Jag ska lite grann innan jag slutar den här sektionen säga några böcker. Det finns en bok som är på svenska men som faktiskt heter Raw Food. Av Erika Palmqvist som ger mycket inspiration om ni är intresserade. Det finns en disputerad läkare i Helsingborg, i Göteborg som har skrivit en bok som heter Supermat, vägen till ett friskare liv. Den är också mycket intressant om någon vill läsa något. Och så är det en spännande berättelse om ett antal människor i Danmark som hade ADHD, diabetes, hade alla sorters problem i familjen. De gick ihop i ett kollektiv och hyrde en nutritionscoach, en isländska om jag minns rätt. Och de startade på ett liv utan socker, utan stress och utan kemikalier. Och man ser mirakulösa resultat. Återigen, en del är ovetenskapligt, en del förstår jag inte. Men det spelar ingen roll. Vägvisningen är korrekt och de mår bra. Och då ska vi avsluta det här då. Jag menar, ohälsan är ju egentligen vårt ansvar alla. Och då kan man konstatera att i USA så kan man konstatera att detta är inte läkare och sjuksköterskors uppgift i första hand. De är inte ens utbildade på detta område. Utan det är en uppgift för oss alla. Och i till exempel amerikanska diabetesförbundet och så vidare. De säger klart ut att läkarna kommer aldrig att lösa detta. Utan detta är något som vi måste börja med i skolan. Vi ska engagera kyrkor och församlingar. Idrottsrörelse, nykterhetsrörelse. Vi ska få med företagarna i en crusade mot ohälsa. Jag tror verkligen att skolan är nummer ett. Jag är mer intresserad att föreläsa för lärare än för sjukvårdspersonal. De formar de små barnen. De tar över dem när deras innata immunsystem precis har formats. Det var lärarna som gjorde att vi har kommit ner i tobaksmissbruk i Sverige. De talade om för de små barnen som gick hem och talade om för föräldrarna. Du får inte röka pappa. Du ska gå ut på balkongen. Du ska gå ut i garaget. Och så vidare. Och det var de som också gjorde att när pappa och mamma slängde papper på gatan eller i skogen så sa de att fröken har sagt så får du inte göra. Och det är en oerhörd kraft i detta. Va? Alltså att där hoppas jag vi skulle kunna komma in. Men vi måste också engagera livsmedelsindustrin. Den framstående professorn Sjöström i Göteborg, han har gått ut och sagt att livsmedelsindustrin borde ta på sig att aldrig göra någon mat som innehåller mer än 25% fett. Och det är ju ett modest krav. Var en för 96, alltså för 25 år sedan, så fick Färing en ny vd. Färing, det var ett stort läkemedelsbolag. Och när han intervjuade så sa han märkliga ting. Han sa, det är märkligt hur lite människor vet om sin egen kropp och hur den fungerar. Hur man kan förebygga vissa sjukdomar. Och så la han till, jag anser att man redan i skolan mer aktivt ska undervisa barnen om sin hälsa. Så att de vet mer om sig själva. Det skulle göra att de kan leva friskare. Och dessutom gynna staten i form av färre sjukdagar och lägre kostnader. Och så säger han klokt. För läkemedelsindustrin finns det naturligtvis företagsekonomiska nackdelar med ett ökat hälsomedvetande. Men det sa han, det var de beredda att ta. Men naturligtvis kommer vi inte långt om inte vi får med politikerna. Vi måste införa
sluta subventionera ohälsosam mat och införa hög moms. Och de pengar vi sparar kan vi istället använda för att subventionera frukt och grönsaker. Vi kan se att det blir ökad konkurrens i frukt- och grönsaksimporten. Jag kan inte förstå varför frukt och grönsaker är dubbelt så dyrt här som i England. Till exempel där vi bor. Va? Jag förstår det därför här finns inte någon konkurrens. Och också i Tyskland, det kan inte vara väldigt mycket dyrare att transportera det upp här. Va? Och så framförallt då gynna lokal produktion av frukt och grönsaker. Göra så att upphandlingsreglerna som nu gör att man absolut ska köpas hos den billigaste istället blir så att man ska gynnas om man är lokalt. Det är lite patetiskt att de pannkakor som barnen äter i Pajala, de är bakade i Laholm. Ja, så finns det en väldig massa saker. Vi har ju världens förnämsta vårdcentraler. De borde vi på något sätt kunna engagera och ge dem andra redskap än att skriva recept och sjukintyg. Och kanske till och med ge skattefördelar till företag som ger sina anställda utbildning i hälsa. Jag har faktiskt varit ute i några företag och föreläst för stora mängder av tjänstemän och sådär. Började med bara direktionen på några företag. Men eftersom tiden har gått så har det ställts krav också att andra ska få ta del av detta. Det borde kunna styras med skattefördelar. Men det viktigaste är jordbruksbidragen måste bort. Du och jag kan engagera oss. Och då ska jag berätta om en person. Det är en stat som heter Colorado. Den har alltid haft den i hela USA. Den lägsta halten av fetma och den lägsta sjukligheten. Och när jag frågar mina vänner varför det är så, för jag har läkarvänner där. Så sen gjorde du, för 30 år sedan så var en guvernör, hans fru var dietist. Och han talade om för sin man hur farligt det var att bli fet och äta fel och inte motionera. Så den guvernören startade ett program. Och den här lilla dietistens insats lever kvar 30 år senare. Det liksom pekar på lite vad du och jag kan göra. Va? När jag blev professor i Lund så kom en gammal känd kinesisk professor och gav mig ett antal kinesiska visdomsord. Och jag hade satt på mitt kontor hela tiden när jag var i Lund och det har burit dem med mig. Och det budskapet också till det, jag vet vilken väg vinden blåser, men jag måste följa min egen övertygelse, min egen kurs. En vis man, sa han, gör flera tillfällen än han hittar. Och kvitters, de som sviker, de vinner aldrig. Och vinnare, de sviker aldrig. Men ibland så slås jag ut av Alf Henrikssons ord. Det är pessimismens ord. Det var som det var tills det blev som det blev. Det blir som det blir när det är som det är. Det är som det är tills det blir som det blir. Och faran är att det blir som det var. Och tittar jag på internationella studier så är det 3% av de som har lyssnat på mig här idag som har tagit det till sig. 6 personer. Jag önskar er lycka. Jag hoppas att ni har kunnat underhålla er andra. Och när jag är lite dyster då så tar jag fram den här killen. Den lille glädjanspridaren. En liten amerikansk pojke som föddes utan ben. 15 operationer fick han genomgå. Nu kan han allt. Utan ben. Man har gjort små stumpar. Och han har för varje sport ett benuppslag. Fascinerande. Han övervinner allt. Sån vill jag vara. Så måste vi vara om vi ska vinna här framöver. Så låt oss inte dväljas i det förgångna. Låt oss gå vidare mot nya djärva mål. Om någon vill kritisera mig eller så, så här är min e-mail. Men ska ni klaga mycket får ni göra det till Stanley. Så, tack så mycket för mig.